Welcome to Heartbreak Skies TV. Heartbreak Skies. Down. Hello, everyone at home. We are just about to leave to the first gig we've done in a long time. Feels like a long time. A couple of months. It's a festival called Stage Dive Day Out. Come with us and we'll rock. Yeah. The rock. Jonas gillar slott. Jolle, det är jag. Han gillar festa. Men Petter, han gillar både och. Och du är liksom helt... Jag är perfekt. Det är Austin. Alltså du måste klippa Austin Powers... En penis. Ja. Och jag ser... Åh nej, det går inte. Jag har sagt penis två gånger. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. Här är vår lilla mörsguy, Niklas. Hur är läget? Ja. Det känns jävligt bra, va? Ja. Har du sålt mycket merch idag, eller? Sådär. Ja, men är det många tusen eller är det, hur mycket tusen är det? 50 000. Ja, det låter ganska rimligt. 20 000. Det var för du så jävla bra. För varenda gång någon köper en t-shirt så får de en liten puss av dig, eller hur? Nej. Jo, en liten puss. Nej. En liten puss på kinden får de. Nej. Let me hear you from the rain. Don't you Jag skulle avrätta det där och säga att jag såg Andrew WK idag och det var riktigt dåligt. Hans tjej hade en riktigt smaskig bakdel. Den bakdelen smakade vi på och den smakade inte som en bakdel ska smaka. Den smakade bakverk. Det var inte en bagare som har gjort den, kanske. Jag vill köpa någonting. Tjena. Tjena, jag vill köpa någonting. Vad vill du köpa då? En sån här. Vill du ha den inslagen? Ja. Nej, det går inte. Varför? Nej, jag har inget papper kvar. Va? Jag har inget papper kvar. Oj. Det är jag som har ritat. En sån här. Här har du.